Det var en lång, ganska bred dal som var rutad av en massa gula och gulgröna sädesfält och dessutom av slagna klövervallar, av blommande potatisland och av små blåblommiga linåkrar som översållades av en ofantlig mängd vita fjärilar. Och liksom för att göra allt fullkomligt reste sig mitt på dalbotten en mäktig gammal bondgård med många uthus och ett stort rödmålat boningshus. Det är Ingmarsgården. Husbonde är Timshalvar som gift sig till gården genom att äkta den omkomne stor Ingmars dotter Karin. Karins bror, den unge Ingmar Ingmarsson, går modstulen omkring på gården. Hans arvslott har Karins förra man supit upp. För att muntra upp brodern ställer Karin till med dans för bygdens ungdom. Mitt under dansen dyker en mörk man upp. Det är Helgum, väckelsepredikanten. Ve! Ve! Ve dig, Korazin! Ve dig, Besaida! Ve alla dem som ger stenar istället för bröd! Ve den som ställer till med dans när den yttersta dagen är nära. Ve den som smyger omkring i mörkret för att fånga själar, som lägger ut lasten snara och sinnesförlockelse. Ni är alla som vilda skogens djur, som pinas och hetsas. Faror och snaror lurar överallt. Ser ni inte att skogen brinner omkring er på alla sidor? Elden kryper fram i mossan där ni trampar. Rökmoln vältrar fram i luften som ni ska andas. Värmen sveter ert hår och dånet från branden fyller öronen. Och gnistor vill sätta eld på era kläder. Genom eld och rök och förtvivlan jagar ni fram. Eld bakom er och eld på alla sidor. Ni ser inte ett annat än att ni måste förgås. Ingmars vän sedan barndomen, skolmästarens Gertrud, är också med på dansen. När Helgum gett sig av från gården förstår de att de håller mycket av varandra. Gamle Stark Ingmar, som var Stor Ingmars bäste vän, har förmått Ingmar att dra upp till Storforsen för att bygga en såg. Och så sker. Karin har fått en svår chock av Helgums predikan och blivit lam i båda benen. En dag i slottern kommer Helgum till Ingmarsgården igen. Han säger sig kunna göra underverk. Halvar och Karin tvivlar, men när deras lillflicka håller på att störta ner i brunnen reser sig Karin och springer till undsättning. Ett under har skett och Karin och Halvar sluter sig till den nya läran. Ingmarsgården blir platsen för den nya församlingens möten. Mitt under ett möte kommer Ingmar hem från skogen. Han finner till sin bestörtning Gertrud bland de troende. När han söker tala med henne stöter hon honom ifrån sig. Ingmar blir förtvivlad och vill hämnas på Helgum. Men två män som är ute i samma ärende förekommer honom, och när han vill freda Helgum drabbas han av ett knivhugg. När han ligger slagen förstår Gertrud att det är Ingmar hon tillhör. Helgum reser till Amerika, varifrån han kommit. Men mötena fortsätter på Ingmarsgården. Det kommer ett brev från Helgum där han uppmanar de trogna att fara till Jerusalem för att invänta frälsarens snara ankomst. Uppmaningen mottas med entusiasm. Ingmarsgården ska säljas på auktion. När Ingmar får veta detta grips han av ångest inför tanken att gården ska gå ur släkten. Men Stark Ingmar råder honom att gifta sig med nämndemannens dotter när denne ropar in gården. För gårdens skull sviker Ingmar Gertrud. Auktionen äger rum. Gertruds förtvivlan är stor.
men slutligen finner hon frid genom att åter sluta sig till Helgum och hans lära. Och Ingmar håller bröllop med nämndemans dottern. Så kom då den dagen i juli månad som var utsatt för avresan till det heliga landet. De har sålt sina gårdar och drar i trosvisshet bort från dalen, sädesfälten, klövervallarna och den breda mäktiga älven som flyter fram stilla och sommarljus mellan trädstammarna. Och Ingmar stannar ensam kvar som husbonde på gården.